Lena Ek. Hej. Du var miljöminister mellan klimat- och miljöminister mellan 2011 och 2014. Och nu kör vi 5 snabba frågor till dig, Lena. Ja. Varför är det viktigt att rösta i EU-valet den 9 juni? Det lärde jag mig under de 7 åren när jag var EU-parlamentariker och förhandlade väldigt stora frågor för hela Europa. Det här är beslut som påverkar oss alla i vardagen. Ditt jobb, din familj, där du bor. Och det är minst lika viktigt att vi hänger med i de här besluten som det är att vi hänger med i vad som kommer ifrån Stockholm eller regionen eller kommunen. Det är vår fjärde politiska nivå och den betyder väldigt mycket. Tack. Vilken klimat- och miljöfråga är du mest nöjd med att du fick igenom i EU som minister? Jag måste ändå börja med kemikaliedirektivet som jag var en av de 3 som slutförhandlade medan jag var EU-parlamentariker. Det betyder otroligt mycket för en mer hälsosam värld och för våra barns framtid. Och det visar sig vara en lagstiftning som har fungerat faktiskt bra runt om i hela Europa. Jag förhandlade klimatfrågorna och vi la grunden för det när jag var EU-förhandlare vid klimatförhandlingarna i Warszawa. Det var där vi röjde vägen för Parisavtalet och det var just ansvarsfullt och jobbigt att ha det på sina axlar. Men det blev ju ett Parisavtal så småningom som ju alla vet betyder jättemycket. Sen fick vi på plats när jag hade blivit minister med mina gamla kontakter då ifrån Bryssel. Det som heter Climate and Clean Air Coalition, CCAC. Och det är den enda fungerande klimatorganisationen i dagens läge som levererar resultat. Varje dag, varje dag, varje dag. Alla våra länder är med. Det är byggt på win-win-win. Hälsa, ekonomi, miljö, klimat i samma åtgärdspaket. Fattiga länder är med, rika länder är med, lätta länder är med, svåra länder är med. Och de har sitt huvudkontor i Paris och det är jag jättestolt över. Härligt, tack Lena. Vilken är den viktigaste frågan i EU-valet nu? Freden. Det går inte att säga något annat än freden. Om vi inte får lugn i Europa och att människors rättigheter respekteras och länders rättigheter respekteras, då blir det väldigt svårt att klara ut alla andra problem som vi har med fattigdomsbekämpning, med klimatfrågorna, med kemikaliefrågorna, med mikroplastfrågorna och alltihopa detta. Så vi måste verkligen lägga manken till, hålla gränsen som några säger och freden är otroligt viktig för oss allihopa. Mm. Hur ser du på näringslivets roll i klimatomställningen? Den är enormt viktig, eller pyramidalt viktig. Allt vi behöver göra, vi måste använda våra resurser på ett annat sätt. Vi måste hålla hög levnadsstandard, känna trygghet i samhället. Och med tanke på vad vi också behöver klara av så behöver vi göra detta billigare, mer effektivt och mer resurssnålt. Och då handlar det om att utveckla ny teknik, nya arbetssätt, nya modeller. Alltså jag tror vi måste producera vårt eget bränsle i Sverige till exempel för att vara både säkra och miljösäkra, klimatsäkra. Jag tror att vi behöver jobba med de sällsynta metaller som vi behöver. Vi behöver klara sjukvårdsfrågorna, det är väldigt mycket näringsliv och forskning i där. Och det är ju grundforskningen i den statliga forskningen, men den industriforskningen som bedrivs, det ger liksom spetsen i utvecklingen av att lösa de här frågorna. Det kan vara e-health, det kan vara kemikaliefrågorna, det kan vara byta material, inte slösa med överskottsvärme som vi gör. Alltså vi lever i ett väldigt, även om människor känner att ekonomin är stram och det är jobbigt privat, så lever vi i ett väldigt slösaktigt samhälle. Tack. Slutligen, hur lyder just din motivering, Lena, att klimatpolitik och industripolitik hänger samman? Alla delar i samhället måste ta sitt ansvar och göra det man kan. Det är ända från att kanske inte klippa gräset överallt på hemmatomten till att inte slösa med vatten, till att resa på ett annat sätt, inte köpa plastkläder utan naturmaterial, jobba resurseffektivt. Och industrin.
är så stor del av vårt samhälle och betyder så mycket för utvecklingen. Så industrin och företagandet, stora som små, har ett väldigt stort ansvar. Och jag känner att det är många som försöker ta det ansvaret. Och det tycker jag är, det är väl en av de uppmuntrande sakerna som vi kan liksom komma ihåg i dagens samhälle. Tack så jättemycket, Lena. Tack! Gå och rösta!